Okej, då är det mitt lilla favoritinslag är det dags för nu, avslutningsvis. Nu ska vi tramsa ner oss lite mer och det är veckans plakett. Och för att undvika lillgamla svar från dig, Kalle, så har jag tagit något riktigt tramsigt ämne här. Och det är saker jag skulle vilja se en riktigt packad människa göra på en golfanläggning. Något proffs, alltså i en stor tävling som krökar till ordentligt. Ja. Och gå fram, det betyder mycket, det är dags, det kanske är särspel, de är uppe på green, det är tusentals människor runt omkring. Han ska vara riktigt, riktigt full. Och sen ska han göra det där aimpoint express. Och så känna vart det lutar. Det skulle jag se framför mig. Ja, det skulle vara väldigt, väldigt roligt. Ja. Att han står som lutande tornet i bris. Ja, en fylle aimpoint. Fylle aimpoint. För det känns lite som här att jag är koncentrerad, kan gå på strecket. Mm. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, det önskar jag vilja se. Har det någonting att göra med en golfbil och ett vattenhinder så kan det vara ganska kul. För då blir det som så här ryss YouTube-videos. Och gärna då att de har i backen så att det tjuter när den backar ner i vattnet. Typ något sånt. Det hade varit rätt kul. Det hade också, jag ska bara till, det hade också varit roligt om också tävling och PGA och heter det. Och en riktigt packad caddy. Ja. Här, ta den här. Och så får klubban och missar vägen och ska stoppa tillbaka. Nej, behöver du inte. Ah, luta sig mot putten som faller undan. Ja, ah, det är bra. Den är klassiker. Skriver Jens. Det är den här när man ska spela lite sådär på krogen. Man får att det tappar den här. Ja, där. Nej, jag den är så kränkande. Eller man ska luta sig mot en dörr som går ut. Ja, men det är väl samma med putten. Exakt. Sen alltså barnarbetare som klipper liksom helt fel och ja, precis. Som är så här, bara rakt ut. Ja.